Då så säger jag välkommen till Skönlitteratur och livsfrågor den 12 oktober. Om någon har haft en annan tidning så har det funnits andra namn, men idag är det Agneta Ekström och jag själv, Anita Jonsson, som kommer att inleda. Och vi kommer att hålla på kanske till klockan 8 någonting, 7:45. Vi får se. Och så blir det en liten möjlighet för er att ställa frågor eller uttrycka tankar som ni har fått när ni har läst boken. Men man behöver inte ha läst boken. Vi kommer att göra en ordentlig genomgång. Välkomna hit. Och nu överlämnar jag ordet till Agneta. Tack. När man öppnar den här boken så brakar man ju rätt in i en snöstorm. När man inte ser just någonting framför sig. Det gäller ju både verkligen huvudpersonen men inte, och också läsaren som inte riktigt vet var man börjar, därför att det är en sån rivstart. Men innan vi går in i den där snöstormen och vad som händer efter den så tänkte jag berätta lite grann om författaren. Alltså Karin Smirnov. Hon är ju en av de författare som på senare år har brakat rätt ut i offentligheten genom att bli nominerad till Augustpriset 2018. Och komma ut med boken samtidigt, alltså den här Jag får hem till bror. Den blev mycket väl mottagen och mycket läst och spreds i stora upplagor tämligen omgående. Och efter det här så har den fortsatt i rask takt, som vi är uppe i en trilogi som du sa. Nu måste jag läsa på så jag säger rätt. Det är alltså Jag får ner till bror, den kom ut 2018, och sen kom Vi får upp med mor 2019, och sen får jag hem 2020. Och ni som har följt med i tidningarna ser att jag har också talat om en möjlig fjärde del, men det är, ja, därom vet vi inte. Alltså vägen till den här första boken var rätt så krokig, har de berättat. Hon har sina rötter i Norrland på det sättet att hennes föräldrar är någonstans norrifrån. Hon föddes i Umeå men har vuxit upp i Stockholmstrakten. Hoppade av högstadiet. Jag ser att en del vickar på huvudet. Det beror på att det är lärare här. Man tänker så här, nej, det är sånt som man inte ska. Men det gjorde hon alltså. Och lite längre fram så utbildade hon sig till fotograf och redigerare. Men hon hann med mycket på vägen också, som sagt. Efter det avhoppet hon åkte till Grekland och hon åkte till Paris och hon hade påhugg i hemtjänsten och annat. Och sen vända tillbaks till Paris igen. Under den tiden så fick hon sitt ryska efternamn och träffade en fransman med detta ryska efternamn. Och ni som är pålästa och tänker, ja men hade inte August Strindbergs dotter, hette inte han Karin? Hon Karin Smirnov, det gjorde hon. Men det finns inga andra kopplingar än själva namnet. Så henne kan man glömma. Tanken var då, har hon själv berättat, att i det här äktenskapet med den franska kulturarbetaren så tänkte de att vi ska flytta hem till Norrland och så ska vi etablera oss som kulturarbetare där. En ny vinkel med internationella infall. Och det gick åt skogen. Det blev en total kulturkrock, sa hon. Fransmannen tålde inte Norrland som är så väldigt lätt. Så det blev inte så mycket med det. Men hon fortsatte vidare och jobbade med journalistik och skrev mycket informationstexter hit och dit. Men inga självlitterära texter. Försörjde sig på det sättet som redigerare. Hon skrev som sagt mycket faktabaserade bakgrundstexter, men siktade då hela tiden på att utveckla sig som författare och läste, nu ska vi se vad det heter. Det heter Skapande svenska i Umeå, och sen så anmälde hon sig i en kurs till litterär gestaltning i Lund så sent som 2019. Och så har hon berättat att när hon anmälde sig till den där kursen i Lund så skickade de med ett uppdrag för att hon skulle kunna bli antagen. Det var att hon skulle skicka med en text som hon själv ville fortsätta att jobba med under kursens riktning. Och då har hon också berättat att ja, jag var ute rätt sent, så jag har alltid så himla bråttom.
Men jag tänkte jag ska åka hem till Umeå med buss. Eller till någon, kanske inte till Umeå, ännu längre norrut. Jag ska åka med bussen, nu skriver jag när jag sitter där. Och så gjorde hon det. Hon steg på bussen. För att hon skulle kunna skriva i lugn och ro. Så tog hon pennan, för jag tror det var pennan. Och så började hon den första meningen som låter så här. Jag for ner till bror. Jag tog bussen längs kusten och hoppade av i E4. Och det är precis början här. Där började hon då. Innan jag fortsätter så tänkte jag fortsätta med E4 här. Därför att när jag skrev i E4 hemma på datorn så fick stavningsprogrammet spader. Den hade aldrig hört talas om E4 i ett ord, så som hon skriver. Hon skriver ju små bokstäver i ett ord som hon gör genomgående. Så att stavningsprogrammet föreslog erfaren istället. Och där träffade det programmet rätt på sätt och vis, för att ingen har erfarenhet av det här språket som Karin Smirnoff skapade. Det man möter först är ju namnen. Som vi nu alla vet så huvudkaraktären heter ju Jana. Men hon heter Jana Kippo, skrivet i ett. Och hennes bror heter Bror, med liten bokstav. Och så kommer de allihopa där, Merit Ljungqvist och Maria och Ingela Hansson och Eskil Brännström. Och alla skrivs på det här sättet, väldigt effektfullt tycker jag. Kan möjligtvis handla om att det är fåordiga människor, men inte nödvändigtvis. Och att det är Norrland, det finns en slags norrlandsklang. Man kan också tänka på att om man tittar på omslaget här, på tal om Norrland, så är det ju nu tappar jag. Helmer Åslund, fjällen som vi ser. Och det är en bra koppling tycker jag till de här böckerna. Men om sitt språk då, så har hon själv sagt så här att nej, man ska veta var man är när man hör mitt språk. Och det tycker jag att man gör väldigt bra, för det har en slags norrländsk klang som jag tycker funkar väldigt bra. För hon skriver ju inte som till exempel Sara Lidman och eller Torgny Lindgren, de skrev ju på mål. Men det gör ju inte hon. Utan hon har ju en slags, ja inte vet jag, en slags inlyssnad egen blandning av dialekttala ord som jag tycker låter väldigt autentiska och intressanta. Det är väldigt korthugget, det är väldigt få adjektiv. Det passar ju huvudpersonen som är väldigt fåordig i början där. Och så är det inte bara orden som förhandling vidare. Det är väldigt många pauser i berättelsen. Och så är det många skiften också. Hon, innan man vet av ordet av så har hon bytt spår plötsligt. Eller växlat mellan då och nu. Och ibland så hänger man inte med riktigt utan får tänka till. Man har kommit till ett nytt ställe. Men hon säger själv att jag vill inte säga allt på en gång. Och det gör hon inte riktigt. Men hon lägger ut lite ledtrådar ibland. Till exempel när jag har sett i form av de här oljemålningarna som kommer. Den här serien av bilder som finns i berättelsen. Som hjälper läsaren att förstå. Ibland. Inte riktigt. Och så lägger hon in väldigt korta små anvisningar. Tidigt som man heller inte riktigt begriper. Det finns en högaffel här och där. Och bland ett huvud mot någonting hårt. Och det förstår man inte riktigt heller förrän efter ganska lång tid. Men det är väldigt effektfullt. Och så hon har återigen sagt att nej, men jag vill inte göra det för lätt för läsaren. Och då blir det också ganska spännande om man börjar använda det ordet. Och så säger hon också att jag skriver mina texter precis som de låter så här. Jag skriver otänkt. Jag skriver direkt på. Och det har den fördelen att texten går väldigt snabbt framåt. Hon skriver väldigt direkt. Så hon blir lite infångad och kommer inte ur. Och kan också följa med in i väldigt svåra och mörka ting som hon berättar om. Och så säger hon också att lite så här. Ja, det har fått många brev från tonåringar, 14-åringar. De tycker det här är så jättebra bok för det pratas inte så himla mycket. Så detta om själva
orden. Så därför är det väl dags att tala om folket som befolkar denna bok. Som Anita ska göra. Jana Kippo, det är ju huvudpersonen i den här boken. Den person runt vilken allting kretsar. Hon har rest ner med bussen från Luleå. Lämnat sin Henrik. Han finns bara med som en liten parentes. Hon har rest ner till Smalånger. Och Smalånger är en fiktiv by mellan Umeå och Skellefteå. En liten by där folk fiskar och jagar och kör skoter. Förlagan heter Hertsånger. Nära Robertsfors för er som kan Västerbottens geografi. Jana har kommit tillbaka till sin hemby för att ta reda på saker om sig själv och sin tvillingbror. Bror heter han. Som bor i föräldrahemmet och håller på att supa ihjäl sig. Jana och bror har växt upp i ett småbrukarhem tillsammans med sin sadistiske far. Fadren som han kallas i boken. Och en undfallande mor. Modern. Syskonen är till utseende mycket lika. Jag citerar då och då ur boken utan att tala om sidorna för det går så mycket fram och tillbaka. Men jag har försökt göra en röd tråd genom hela deras liv. Det är inte så alldeles enkelt men det har jag gjort. De är rödlätta, magra med stripigt, pigmentlöst hår. Och så blekt intetsägande att ingen kunde komma ihåg oss som annat än tvillingarna, säger Jana. Lika långa. Vår rödvita hy var fräknig. Vi log sällan, vilket var synd, för våra tänder var starka och raka. Vi hade samma ögon, bror och jag. Ljusgrå, för de saknade pigment. Med en röd underkant som det gärna varade ifrån och rann. Jana kommer hem till bror, till ett hus i totalt förfall. Och till en bror i totalt förfall. Syskonen samtalade första kvällen om saker som hänt. Vilka som dött, vilka som fått sjukdomar. Om ripjakt i fjällen, om en lyckad parning av grantiken. Sånt man talar om i Smalånger. Men nästa dag tog Jana itu med röran. Och framåt eftermiddagen stod svarta sopsäckar på bron med ölburkar, pizzakartonger, döda krukväxter, tidningar, utgången mat, tomma hundmatsburkar, spritflaskor, sönderslagna prydnadssaker, trasiga tavlramar och en hel del sönderklippta kvinnokläder. Jag njöt av att se det ådrade sopgolvet framträda, skriver hon. Jag njöt när kokande vatten löste upp mat, fett, kräk och andra substanser. Jag njöt av att se den snurrande tvättmaskinen lösa upp kanske år av smuts på lakan, gardiner, mattor och kläder. Jag skulle städa bort min brors ångest, precis som jag städar bort mitt eget. Min egen ångest. Det var som att spela Tetris, ni vet. TV-spel. Bitarna föll på plats och motade bort försök till andra tankar. Bror satt på soffan och såg likgiltigt på. Då och då tog han en klunk öl. När flaskan var tom gick han till skafferiet och hämtade en till. Kanske hade jag kommit för sent. Han luktade illa av sorg och svett. Jag la armen om honom och strök hans hår som förr i tiden. Det blir nog bra, sa jag. Det blir bra. Genom hela boken beskrivs syskonens uppväxt på den lilla gården. Föräldrarna var småbrukare, månskensbönder, 5 kor, några grisar, kalvar och en häst. Modern, Siri och barnen skötte de dagliga sysslorna. Gården gick inte att leva på, så fadern, Erik, arbetade under veckorna som förman i en hamn några mil söderöver. Kom hem på fredagskvällen och gjorde helg som han sa. Knäppte upp en öl och fick mat, god och vällagad modern mat, i syfte att hålla uppe hans humör. Barnen var fredagsunderhållningen, modern klagomuren som tålmodigt lyssnade till veckans vedermödor.
hummade ja och nej medan hon broderade sina eviga dukar. Men om hon hummade fel bröt helvetet loss. Vi tryckte i pinkammaren, bror och jag. För bror var det värst. Han ömmade för modern medan jag hatade den båda. Slagljuden när knytnäve mötte kindben fortplantade sig in i kammaren. Jag kupade händerna över hans öron som hörselskydd. Modren fick stryk. Modren hällde upp nya groggar. Hon såg på när fadern slog bror. Hon lät det ske. Bad till allsmäktigt hörande och seende Gud om hjälp och vägledning. Sjöng i kyrkokören, samlade in pengar till barn i Afrika. Hjälpte ofärdiga grannar med städning. Vuxen kristade sig hos Jesu Kristi kyrka av sista dagars heliga och broderade duk efter duk i samma mönster, oftast med samma färger i tråden. Hon var svag som inte skyddade sina barn, ansåg Johanna. Hon hade kunnat skilja sig, svälja skammen och gått vidare. Jo visst, sa bror. Fast fadern rådde ju ingen annan heller på. På lördagen var det barnens tur. Modern väckte dem 5:30, dolde sitt blånade ansikte i chalett och solglasögon. Låtsas att hon skulle gå på besök till finare världar. Klä på er och gå ut i fuset. Pappa väntar. Fadern ansåg att bror var en klen stackare som behövde jobba på sin manlighet. Och det gjordes bäst med fysiskt arbete och stryk. Janna ansågs av fadern som en klen stackare som behövde jobba på sin kvinnlighet. Mjölka kor och andra spenar, nämligen faderns, som utsatte dottern för ideliga sexuella övergrepp. Varje söndag kväll bad jag till Gud att fadern skulle dö innan nästa fredag. Hatet mot fadern kulminerade när han misshandlade bror svårt, satte hundkopplet runt hans hals och sköt Lukas, barnens älskade hund. I ett obevakat ögonblick tog Janna hötjugan, spetsade sin far som hamnade på sjukhuset men tillfrisknade, återvände hem efter några månader och tortyren fortsatte. Dagen efter han kom hem sköt han Jannas älskade häst Limerick. Och Limerick var inte bara en häst som gick framför plogen. Hon skriver, jag gjorde läxorna hos honom med en bal som bord. Det var här bror och jag satt när vi ville prata. Och det var hans lena mule som tröstat oss genom vår barndom. Att tänka på honom var fortfarande svårt. Blicken som sett på mig in i det sista. Klok och varm och vetskrämd. Även de andra djuren slaktades och såldes. Efter ett våldsamt slagsmål mellan far och son och efter att bror har blivit vittne till faderns grova våldtäkt mot Janna dödar han fadern med en vass spade. Jag njöt varje gång jag tänkte på faderns kluvna huvud. Det var ett mästerverk. Som ett perfekt enhandslag med ett samurajsvärd. Sen utbredde sig lugnet. Det var som vi varit i krig och plötsligt insett att vi överlevt. Ett trivsamt lugn spreds bland kättar och bås. Jag drog mjölkrocken runt mig och lutade mig mot bror. Han höll armen om mig och luktade skit. Det var sista dagen vi sågs på mycket länge. Barnen var alltså 14 år och bror var inte straffmyndig. Han hamnade på ungdomsvårdsskola och lärde sig dricka. Janna hamnade ensam i hemmet och lärde sig tiga. Teg om svullna bröst, illamående och en mage som växte. Hon gick i årskurs 9, födde en dotter som togs ifrån henne. Du kan inte behålla din fars barn, sa modern. Bror levde ett missbrukarliv, knarkade och söp, var nära att dö, vistades tidvis på behandlingshem och sjukhus. I slutet av boken förälskar han sig i Angelica, en redig kvinna från hemtjänsten som flyttar in och får ordning på allt.
Och de firar jul, det tar vi sen. Det tar vi sen. Om Jannas tonårstid får vi inte veta så mycket. Sista gången jag såg Janna såg sin mor var samma dag som hon flyttade hemifrån. Hon hade kommit in på en konstskola i Stockholm. Packningen var liten. Skisspennor och böcker. Janna ville inte ha några fysiska kippominnen i bagagen. Tiden i Stockholm beskrivs inte i boken. Från Luleå åker hon alltså ner till Smålånger. Dras in i en stormig kärleksrelation med konstnären John och tar jobb i hemtjänst. Beskrivningen av det arbetet ska du ta sen. Mm. Så småningom. Och beskrivningen av den andra huvudpersonen John. Men jag ska bara säga några ord om Janna som konstnär. Det fanns ett rum i Kippogården som inte användes längre. Det var ett stort rum med stora fönster. När vi var små kallade vi det blå rummet. Numera var det gult. Janna satte sig på en utvikt kartong mitt i gula rummet. Sen började hon skapa. Av lerklumpen som hon höll i sina händer bröt hon bitar som hon värmde i händerna. Fingrarna formade människor. Vissa av dem blev deformerade. De såg ut som dvärgar. Fyllebataljonen, jaktlaget, situationer och händelser ur barndomen. Så här skriver hon om sin mor. Till sist knodade jag modern. Jag ville forma en brun kappa med kapuschong, men det blev ett barn. Barnet stod i skamvrån med händerna över ansiktet som om hon räknade i kurragömma. En av strumparna hade glidit ner. Klackarna på kängorna var ojämnt slitna. Jag hade aldrig tänkt på modern som ett barn. Jag höll henne mellan händerna med en skapares ömhet. Med hjälp av en tandpetare rättade jag till det rufsiga håret. Hel och ren, sa jag till henne. En fin flicka måste hålla sig hel och ren. Du måste ställa ut hos Diana, säger John. Diana som är gallerist. Diana, din dotter, eller hon är vår dotter. Det tar du sen så småningom. Janna gör det inte så lätt för läsaren att tycka om henne. Men hon är oupphörligt intressant. Orden flödar, hon har en fräck humor och krusar ingen. Hon är ihärdig och envis. Hon gör det hon måste fortsätta gå. Jobba. Fortsätta att överleva. Ingenting känns någonsin bekvämt. Allting skaver. Det finns inte rum att stanna upp och känna efter. Hon har beskrivits av en del läsare som hårdare än gråberget. Kallare än februari. Gravt skadad. Och så självupptagen att ingen annan människa ryms i hennes skrumpna hjärta. Men hon är samtidigt bräcklig och står alltid instinktivt på de svaga sidan. Det är en karaktäristik av henne och det räcker kanske. Mm. Nu tar vi dina. Jag tänkte tala om hur, återigen lite grann om hur författaren låter Janna ta sig fram genom sitt liv. För hon sa ju där, jag vill skura bort min ångest och min bror. Så frågan är, hur gör hon? Vad låter författaren? Hur serverar författaren hennes möjligheter, så att säga? Och den spelplan som hon har fått här, eller som författaren har gett henne, är ju då Smålånger. Där hon ska hitta sina ord och minnen. Och då får hon, då har författaren satsat på att ge henne ett jobb i hemtjänsten i Smålånger. Och det är en väldigt fiffigt möjlighet att få fram berättelsen. Därför att dels så får man skildringar från de interiörer hos de här många människorna som Janna går till. Och också får veta vad hon hittar för väg att hitta sitt eget liv. Innan det så är det en bra miljö också av omgivningarna i Smålånger. Alltså det är många dävna rum som måste luftas och öppnas fönster till. Hon är väldigt bra på att beskriva lukter av olika slag. Och du har redan berättat om hur
hur ett gammalt såpvatten med smuts i ser ut. Det tycker jag ger självupplevas hela erfarenhet. Så man kan förstå att författaren har jobbat i hemtjänsten för att det är väldigt bra skrivet. Och så finns det olika sådana här norrländska markörer. Kölden till exempel, när fingrarna domnar och man får ta traktorn när batteriet är urladdat. Och man får ljuden när man klyver en V-klubb. Många sådana miljöfaktorer är väldigt väl beskrivna. Och hur man öppnar ett vapenskåp. Hur gevärskolven känns mot axeln när man skjuter en tjäder till exempel. Och så jakten är ju ständigt med. Och i det här fallet handlar det inte om att jaga i sig, utan jakten är ju en markör för tillhörighet. Hon får vara med i jaktlaget. Och att ta ur en älg handlar ju inte i första hand om att kunna ta ur en älg. Det är naturligtvis så. Men det är inte det tekniska. Utan det är att visa att man är en som räknas och får vara med i gruppen. Alltså berättelsen om den norrländska, om vi får kalla det på det sättet, det är väldigt bra. Jag tycker inte att det här är någon slags vanbeskrivning av norrländskt elände, utan det är skickligt gjort för att lyfta in läsaren i berättelsen. Och hon beskriver väldigt osentimentalt de här besöken hos de gamla behövande. Om kropparnas förfall. Men det är också en väldig omsorg och förståelse av de här människorna som hon möter. För det hon möter när hon går hem där till alla, det är ju inte bara dem, utan det är också sitt eget förflutna. Det är både hennes och hennes föräldrars och deras berättelser. Och vad hon möter där, det är ju deras bild av hennes liv. Så hon får liksom nya vinklar och förståelse på något sätt som hon inte haft tillgång till förut. När hon har varit en ung människa eller liten och varit beroende och levt i den rollen. Samhället är ju väldigt litet. Alla vet vem alla är. Och det är en väldigt trygghet i det. Och överblickbart kan man ju tycka. Men vad hon upptäcker är att ju fler berättelser hon hör, desto mer gömda verkligheter kommer fram. Alltså det är en slags alternativ värld av tystnader och svek och lojaliteter. Det är väldigt nedtonat och tyst och gömt, men det kommer upp mycket våld, som du har också berättat om. Och kärlekar finns det också. Hon lyssnar mer och mer och försöker öppna sig och förstå vad det är som händer. Vad är det som är sant av allt det här? Finns sanningen där i den där björkdungen där alla kretade in sina namn? Och den här undflyende Maria som dyker upp ständigt i olika konstellationer som är så viktig för många. Vem var hon och vems? Vad betyder allt det här? Berättat på det här viset så låter det kanske som en slags ogenomtränglig väv av svarta trådar. Man kan tycka så ibland när man är på några svåra ställen i texten, höll jag på att säga. Men det är väldigt skickligt gjort. Och det här direkta språket lyfter ju in en i berättelsen så att man stannar med och följer med. Medan du är kvar på språket kan jag säga att det finns ju också en liten tunn glip av annat språk. När de här människorna i hemtjänsten börjar då träffas och talar i jobbet. Så det är liksom ett helt annat språk som gäller. Men då lite enklare och plattare, men då tappar människorna lysten i de berättelserna. Så att det är väldigt skickligt gjort, tycker jag, av författaren. En viktig person i hela den här personen är det här galleriet av människor som hon möter. Och de är ju många, som vi vet. Det är den döende före detta klasskamraten Katarina Hansson. Och man ser att hon fungerar som ett slags lackmuspapper på ett sätt. För Jana får testa sin självuppfattning där. De har ju haft ett infekterat förhållande, de här unga kvinnorna, tonåringarna, och kämpat om varandra och med varandra. Och vem var det som var offer i deras relation? Vem var det som svek vem egentligen? Och letar sig framåt de här svåra frågorna. Och kanske är det
ett steg till någon slags öppning för försoning när hon klär den här döda unga kvinnan i svarta jeans och modeblus. Ett mycket vackert lik, som hon säger. Och så backar hon tillbaka lite grann och så säger hon: för första gången såg jag henne rättvist. Så tänker man, ja, någon slags öppning. Och så får hon ta sig vidare. Och försöka förstå vad som har hänt henne och leva med det. Det är ju inte många som talar om försoning i den här boken precis. Men det behövs ju mycket försoning om det ska kunna gå vidare. Och det, för det där temat är ju ständigt närvarande hela tiden. Försoning, ja. Det börjar med hämnden som både Bror och Jana fick själv ta ut, så att säga. Så unga de var. De blev lämnade sen. Att försöka leva vidare. Det var ingen som hjälpte dem vidare. Och försoningen, hur ska det gå med det? Finns det någon som kan hjälpa dem med det nu när de är vuxna? Och alla andra runt omkring, vill de hjälpa till? Finns det någon ork till försoning överhuvudtaget? Och innan författaren låter oss veta någonting mer om det, så får man då möta John lite närmare. För han är ju den andra huvudpersonen här. Det är honom hon möter i den där första snöstormen. Först ser hon inte vem det är eller förstår det inte heller. Och så vet hon. Så träffar hon honom och får låna hans vantar och så får följa med in i det här varma rummet. I det varma hemmet där han bor. Sen åker hon hem, men hon går ju tillbaka till John. Och så möts de där två människorna i helt utan garderingar. Rätt stört in i ett supererotiskt förhållande. Väldigt kroppsligt. Jag tycker Karin Smirnoff skriver väldigt bra om de mötena och sexualiteten där. Det här med rakt på, som hon sa, sitt språk, det fungerar väldigt bra i den här kontexten. Det är rakt, rått och lustfyllt, som någon recensent skrev. Och det kanske man kan tycka, men pornografiskt är det definitivt inte. Men det är skickligt skrivet. Och det är ju det här förhållandet till John som blir avgörande för om hon ska kunna lösa upp de här okända knutarna som hon upptäcker i sitt liv. Han hjälper ju henne, han visar ju vägen, precis som du sa, med konsten. Han är ju denna skickliga konstnär som ingen har vetat om. Och behöver inte använda orden som hon inte så van att hantera för att nå fram. För han gestaltar ju sin smärta i de här bilderna. I den här bildsviten som han presenterar för henne genom berättelsen. Och hon är ju väldigt karg och ordfattig, så det här med orden är ju inte så himla bra. Då tar hon ju också, då lär hon sig det här med konsten och de lerfigurerna som hon skapar. Så konsten blir en gemensam väg för de här att ta sig fram. En stund i alla fall i det här förhållandet att vara nära varandra. För hans bakgrund är ju också väldigt kaotisk och svår och gruvlig. Han är harmynt, väldigt missaktad av tattarfamilj, som det hette förr. Bortlämnad och misshandlad. Och så korsar hans väg ju hennes förfärliga bakgrund också, redan när de är unga, ser man. Så om man vill använda ett sånt ord som ödesdrama, så kan man ju faktiskt göra det här, tycker jag. Han beskrivs ju, Jana beskriver ju honom som en avvikare, verkligen. Alltså, hans långa hår är svart, faller ner framför hans ansikte, de mörka ögonen. Det är ingen annan som har mörka ögon. De är som hål i rymden, säger hon. Och den kluvna läppen där, det beskrivs ibland som hos ett lejon. Och ibland så när hon letar efter honom så hittar hon honom på lukten. Det är en väldigt... Den primitiva beskrivs på ett väldigt bra sätt. För det visar sig ju då att han har ett hastigt temperament. Han kan lätt tappa gränserna och bli förvirrad och våldsam. Och så säger han vid ett tidigt sånt tillfälle: du kan lita på mig, Jana. Du kan inte lita på mig, Jana. Våldet finns inom oss. Och hur ska hon förhålla sig till det?
till hans, hon har mött andras våld. Hur ska hon förhålla sig till hans våld? Honom som hon har mött så tätt in till sig. Men han har ju också visat andra sidor. Faktiskt. Han är den som har räddat henne vid havet vid tillfälle. Han är ju den som har tagit hennes hand i kapellet en gång. När hon kom i svår förtvivlan. Bland änglar och apostlar, som hon säger. Och tänder ett ljus för henne. Så han har den öppenheten där. Och han har ju vågat henne visa henne alla de här bilderna om sitt liv. Och mycket senare så säger han igen: litar du inte på mig? Och då har hon sökt sig fram mellan alla berättelser och sina egna figurer och tittat på hans tavlor. Nej, då kan hon inte det. För då säger hon mot slutet: till sist är det så, sa jag, att man aldrig kan veta vad som är riktigt sant. Sanningen kränger och far för mycket. Och i det sista avsnittet så är hon på julotta. Och betraktelsen om den nya födelsen och det nya livet och frälsaren. Ja, vad ska hon göra med det? Hon håller John i handen under armen när hon går ut ur kyrkan. Men hon följer inte med honom hem. Och där går han ut ur berättelsen och kommer aldrig tillbaka. Hon har kämpat väldigt hårt och väldigt länge. Men hon kom hit, men inte längre, om man så får säga. Och då ställer författaren henne tillbaks i föräldrahemmet i det här julfirandet. Och när de väl har kommit hem där bland alla servetter och röda ljus och bonader och hysteriskt mycket julanordningar, så säger hon plötsligt till allas förvåning: jag tänker hälsa på modern. Och så gör hon det. Hon åker hem till modern och hittar henne. Hon är halvt skadad, hon har tappat halva sitt ansikte, men hjälper henne ut och hem till kalaset. Och sen går hon upp på sin jana. Och innan hon går ner till julstämningen så letar hon fram en klänning att ta på sig. Och så tar hon fram ett par skor. Hon har inte haft finskor på år och dag. Och inte klänning heller. Det visar sig att det är moderns finskor. Och så passar hennes fötter i dem. Det är ju en ganska fin symbolik för hur man kan gå vidare. Och så tar hon fram en liten rakspegel. Väldigt liten så här. Och så tittar hon i den. Och så bestämmer hon sig för att gå ut. Och så tar hon första trappsteget ner till gemenskapen. Det är den sista vi får se av henne i den här berättelsen. Och jag tycker att det är en sån fin bild av en som har vågat ta sig en bra bit fram mot någon slags förståelse. Och kanske en försoning. Men det får vi inte veta än. Det fortsätter förmodligen i nästa bok. Men det får man inte veta någonting. En slags försoningsdrama, kanske. Så har jag läst det. Det finns säkert flera varianter. Och det kan vi prata om sen. Väldigt bra bok. Och där slutar vi. Och nu så överlämnar vi ordet till er. För ni har säkert väldigt mycket tankar, men vi sätter punkt här. Gör en paus först. Vill ni?